Sådär, den här är ju lite klurig den här uppgiften. För det man gör är att man tar en karamell ur den första skålen och placerar den i den andra skålen. Och sen skakar man om och tar en karamell ur den andra skålen. Och Frågan är då hur stor är sannolikheten att den karamellen är röd? Så då får vi ju titta här vad som händer, vad vi får här. Ja, om vi tittar på ett trädiagram och ritar det här då, Så har vi då först. så I den första skålen så kan jag ta en svart kula eller en röd kula. Sannolikheten att plocka en svart kula här. Det är ju då tre stycken av fyra. Så sannolikheten här är tre fjärdedelar. Och sannolikheten där är en fjärdedel. Och om jag har valt en svart kula i den första då är frågan hur stor sannolikheten är att få en röd kula i den andra. Så då har vi svart där och röd där. Sannolikheten att få en svart kula om vi nu redan har tagit en svart då har vi flyttat över en svart kula hit. Så då skulle jag kunna rita den så här. då, vi vi ska se om vi får till det. Jag ritar en svart kula så. ritar den lite grann ovanför för jag ska sudda bort den alldeles strax. Och här då så finns det i det andra valet då finns det tre svarta. Av totalt en, två, tre, fyra, fem stycken. Så sannolikheten att få en svart andra gången den är 3 femtedelar. Sannolikheten att få en röd det är 2 av 5. Så det är två femtedelar. Så. Sen om jag valt en röd kula. Sådär, I skål 1. Då suddar jag bort den här svarta. Och så, sen så sätter jag dit en röd kula här. Vad är då sannolikheten att kula nummer två som jag tar ur skål 2 ska bli svart. Då finns det två av fem, så sannolikheten är två femtedelar. Och sannolikheten att den är röd den är då tre femtedelar. Så där har vi svart och där har vi röd. Så, så nu är frågan, hur stor är sannolikheten att den andra karamellen är röd? Och Då kan jag gå längs två stycken vägar för att få en röd som andrahandsval. Jag kan först gå så där och få en svart och sen en röd. Eller så kan jag göra tvärtom. Jag kan dra en röd i första alternativet. Men oavsett om jag dragit en svart eller en röd så måste jag ju få en röd då i val nummer två. Så då har jag den sannolikheten. Så sannolikheten för att den andra karamellen är röd det är ju då summan av de här produkterna längs vägen. Så eh, vi skriver sannolikheten här. Jag har tre fjärdedelar gånger två femtedelar. Plus en fjärdedel gånger tre femtedelar. Sådär. Så tre fjärdedelar gånger två femtedelar. Plus en fjärdedel gånger tre femtedelar. Och det här blir då 0,45. Eller om man så vill 9 tjugondelar. Men 0,45 det är ju 45 procents sannolikhet. Så svar. Sannolikheten är 45 procent.